därmed så förklarar jag Lillskogen öppnat. Efter några månaders förbättringsarbete återinvigdes Lillskogens djurpark i Marbergsskogen den 1 december. Massor av barn och vuxna hade kommit för att se de nya djuren. Det är fantastiskt roligt och det är spännande. Har ni samma typ av djur nu som tidigare eller? Uppdraget är ju att vi ska hålla svenska lantraser i Lillskogen och det gör vi nu också. Vi har lite nya raser och lite fler raser däremot. Då. Vi har rödkullor här, två kor, varav den ena ska kalva lagom till påsk. Vi har två fårraser, vi har värmlandsfår och sen har vi en väldigt gammal allmogeras som heter Tabaktorpsfår och kommer uppifrån Ekshärad som jag hämtade igår faktiskt. De finns inne i stallet att titta på. Vi har tre raser av anka här nu. Vi har blå anka, vi har gul anka och så har vi myskanka. Och så att det är lite av de här gamla lantraserna så är det lite fler olika raser. Vi har 12 olika raser här nu i parken. Och vad är det som ni har förbättrat nu då, sen tidigare? Ja, det är ett jättestort arbete som har ägt rum här under väldigt kort tid. Och det handlar om att vi har förbättrat en del i miljön och då är det men det vi har tänkt på det är ju både utifrån djurens välbefinnande det och välmående, det är utifrån personalen också deras välmående och att besökarna ska uppleva att de kommer till någonting som är välskött och att alla har det bra här. Och ni har öppet varje dag? Vi har öppet varje dag, året runt är man välkommen, absolut. Vilket intresse här på invigningen. Jättemycket folk här. Ja, det var fantastiskt roligt där. Och det vet vi ju även historiskt att Lillskogen drar många besökare. Och att många tycker att det är väldigt trevligt och roligt att gå och titta på djuren här. Och lära känna individerna och umgås med dem helt enkelt. Känns bra att vara igång. Jajamän, det känns jättebra gör det. Och väldigt roligt. Har ni sett på getterna här? Vad säger getterna? Har ni varit här förut innan de stängde eller? Är det kul att vara här? Vad tycker mamma om detta? Jättetrevligt. Ja, vi har sett fram emot detta länge nu när det var stängt. Vega har lämnat sina nappar idag. Just det, kan man göra. Mm. Det var inga grisar där då. Vilka är favoritdjuren då? Vega, vilket är ditt favoritdjur? Det brukar vara getterna. Och helmerna? Gillar du getterna? Lite blyg. Vad gillar du för djur, Vega? Fåret. Vad sa du? Fåret. Fåret. De har många får här nu. Två stycken olika arter. Ja, just det. Vad gillar Helmer för djur då? Vad tror du Helmer gillar för djur, Vega? Helmer gillar fåret. Han också gillar fåret. Vad tycker ni om att Lillskogen har öppnat igen? Det är jättebra, för det är det enda vi har nu för alla de här barnen att få komma upp och titta på alla djuren. Så det tycker jag är jättebra att de har gjort. Vilket är ditt favoritdjur? Gris. Grisen, ja. Det tycker jag om. Ja, jag har inte sett några grisar, men de ska vara där borta. Vi brukar få ge bort napparna till grisarna har man fått gjort, så vi hoppas att vi kommer tillbaka. Min favorit är grodor. Grodor, det får vi se om det finns några.
Det här är ju riktigt uppskattat av karlstadborna, eller hur? Ja, det är det faktiskt. Oh, ja. Nej, det är gott att gå här med barnbarna och gå och titta på djuren och sådana grejer. Det är mysigt. Vad tror ni, att djuren fryser idag, eller? Ja, tror du inte det, Adrian? Att de fryser? Gör de inte det? Kanske har så mycket hår på sig. Jag tror man fryser lite. Idag var det väldigt kallt.